Jag ser inte vart du är. Nu kommer solen, ser jag inte. Jag går ända fram och tittar på allt utom sitt hinder. Framåt och inte backa framför en sån hinder, utan bara låt hästen komma, den taxerar själv. Ja, duktig. Var inte med. Ta bort dig. Du gick längre fram. Du glömde det svarta i häcken här.
Ja, jättebra. Bara stiger in och han hoppar ner så. Ja, du har ju sett den. Ja, just det, tävling. Det här är extremt bra träningssäkring. Ja. Okej. Jag tror inte du får tidsfel. Jag tror inte att du får tidsfel. Tror jag. Nej, bra, färdigt. Låt henne vara. Jag är jätteglad. Ja.